Sveriges Television presenterar julens storsatsning i Kanal 1 och hela Norden. Jag heter Anna, du Henrik, alltså. Ja. Hur fan kan en ung människa idag tro på Gud? Ja, ursäkta formuleringens medvetna taktlöshet. Och är det så att mamma krånglar så tänker jag förföra honom på allvar och skaffa mig ett barn med honom. Då blir ni hur som helst tvungna att gifta mig med barnafadern. Jag tror du underskattar din mammas beslutsamhet, kära Anna. Det här kommer jag aldrig att förlåta. Vem kommer du aldrig förlåta? Du som ska bli min präst. Min präst. Vad menar mamma? Det faktiska förhållandet är att jag med all makt och alla medel kommer att hindra min dotters vidare kärlekshandling. Fru Åkerblom har ingen möjlighet att hindra henne. Det får väl framtiden utvisa. Premiär i hela Norden. Juldagen i Kanal 1.